Då hälsar jag er hjärtligt välkomna hit till Semänniskans scenen och Svenska kyrkans monter på bokmässan. Att skildra det ofattbara är rubriken för nästa samtal här på scenen. Och vi hälsar hjärtligt välkommen till Johan En som kommer att samtala om sin bok Hästpojkarna. Och kring den tillsammans med Birgitta Westlin som är präst här i Göteborg. Det här samtalet följs också av ett samtal fortsätter efter, men mer info om det då. Varsågoda säger jag till er. Tack så mycket. Tack. När jag har läst Hästpojkarna så blev jag helt indragen i den värld som rör sig om två pojkar och en ung kille och en äldre. Kort. Men jag ska börja fråga dig, vad är det för speciellt med hästar? Mm. Ja, jag kallar mig fortfarande för hästkille egentligen. Hästar kom jag i kontakt med när jag var 7 år. Och sen så, jag tror att jag verkligen hittade en plats i stallet och bland hästarna som där jag kunde lämna en massa som var jobbigt i min hemmamiljö och runt omkring mig. För där var det så inriktat på arbete och relation med de här stora djuren. Men de är så mycket större än en själv och de har en kraft och de har en närvaro som inte handlar om att man ska positionera sig gentemot någon, eller det går inte att samtala med dem på det sättet. Så jag tror att det blev väldigt viktigt för mig hela det där livet också. Så jag red, jag arbetade på helgerna, jag började sen och jobba där och tävla. Men sen när jag var 16 så flyttade jag hemifrån och då blev det liksom, då skulle pengarna gå till hyra och till liv. Så det bara tog slut. Men det var en enormt viktig tid för mig. Det där sambandet med de här fantastiska djuren. Och det sambandet med de fantastiska djuren är ju ganska centralt i boken. Ja. Och jag tänkte att du redan nu ska få läsa ett avsnitt som handlar om sambandet med hästen och de här hästpojkarna, så vi förstår titeln också. Ja. Ska vi introducera någonting av det? Nej, behövs egentligen inte. Jag tror inte vi behöver det. Jag kan introducera och säga att Johan också är skådespelare. Så därför blir det här med att läsa, och dramatiker är det ju också, så blir det lite extra. 1926, Strahovstadion, Prag, Tjeckoslovakien. Sasha håller upp handen mot pannan. Skuggar ögonen och kisar för att överhuvudtaget kunna se den silvergrå hingsten som galopperar i en vid cirkel runt honom. Han måste hitta exakt rätt tillfälle för sin ansats, annars riskerar han att missa ekipaget när det rusar förbi. Det är stekande hett i den soldränkta arenan och han önskar att de inte var tvungna att bära de röda skjortorna. De är varma och svåra att röra sig i. Varför kunde de inte bara ha sina linnen? Som fastgjuten på den framrusande hästen och med en röd fana i ena handen sitter Sashas bästa vän, Janek. De har övat i månader och finslipat varenda detalj i programmet. Egentligen vet han att allt sitter som det ska, att han kan lita fullständigt på Janek. Men nu är det skarpt läge. Vad som helst kan hända. Läktarna är fyllda till sista plats med tusentals nyfikna åskådare som kommit från hela världen för att få vara med om 1926 års slätt, den 8:e Sokolfestivalen i ordningen och den största hittills. Sasha sänker blicken, torkar bort en svettdroppe ur pannan. Det är nu eller aldrig. Han måste övervinna rädslan, även om kroppen helst vill avbryta och springa därifrån. Han tittar upp. Gör en snabb bedömning av hastighet och avstånd. En förmåga han förfinat under hundratals timmar i träningsmanegen. Han kan det här. Nervositeten som hotade att paralysera honom förvandlas istället till beslutsamhet och knivskarpt fokus.
Han och Janek har varit oskiljaktiga ända sedan de var 4 och hamnade i samma akrobatikklass på barnhemmet. Tränaren har berättat att han genast la märke till deras ovanliga förmåga att på en gång hitta balans och jämvikt. Vid 5 års ålder utförde de rörelser och kombinationer tillsammans som deras kamrater skulle bli tvungna att vänta flera år för att överhuvudtaget vara redo att pröva på. Sasha förstår att det är just detta som gjort honom och Janek beundrade av de andra pojkarna. Men att det också är därför de alltid ansett som lite udda, märkvärdiga på något sätt. De där 2 som inte ens behöver prata för att förstå vad den andra tänker. De bara ser på varandra, sträcker sig efter den andres händer, skjuter ifrån och plötsligt står de där. I exakt den positionen tränaren just beskrivit. Sasha tar sikte på en punkt ungefär 10 meter framför hästens huvud och ger sig av. Han får snabbt upp farten och möter det framrusande ekipaget på exakt den punkt han beräknat. Han tar tag i handtaget på sidan av voltigejorden, den breda läderremmen som löper runt hästens kropp, och flyger utan märkbar ansträngning upp bakom Janek. Han ler brett mot åskådarna, precis som tränaren lärt dem att alltid göra. Spridda applåder hörs från läktarna. Vad bra gjort, men inget enastående. Så fort Sasha landar på hästryggen känner han sig fullständigt trygg. Den gungande rytmen från Kralls kraftfulla galoppsprång, känslan av Janeks rygg mot hans eget bröst, den söta doften från de varma hästkroppen, dammet som hovarna trampar upp kring dem. Allt detta får Sasha att släppa osäkerheten och istället skärpa sig inför nästa moment. Vänta bara, tänker han. Nu jävlar. Så var det. Tack så mycket. Att det inte behövdes en introduktion, tänkte jag, för att det här är alldeles starten på boken. Precis. Det är här vi möter hästpojkarna, 10 år gamla. Mm. Berätta. Ja, de växer som sagt upp på ett barnhem utanför Prag. Och barnhemmet är också, det drivs av katolska nunnor. Och Sokol-rörelsen. Sokol, det var en rörelse som startades i början, i mitten av 1800-talet. Och hade väldigt mycket den här tanken att man skulle liksom dana sina medborgare i både andligt och fysisk utveckling. Mens sana in corpore sano. Vi kan ta bild 1 nu. För det finns en del bilder i boken. Mm. Så det här var ju en rörelse som spred sig över först hela Östeuropa. Och här kan man se, just ja, för det här boken har ju, den är ju placerad i historisk riktighet på något sätt. Och den här släten 1926, den stora festivalen, den var 3 veckor ditresande gymnastik och rörelsesällskap från hela världen som hade kommit. Och där tänker jag att mina killar, Janek och Sasha, att de var med. Och det här Sokol finns fortfarande idag egentligen, men inte så stort som det var på den tiden. Och Idla kommer också, det är väl mycket ur hela den där traditionen. Och den här boken är ju en roman, man får följa dem, och det händer det som också finns i rubriken i vårt samtal, att tala om det ofattbara. Mm. Det är 26 i Tjeckoslovakien. De kommer att hamna i Berlin, 32-33. Ja. Och det är också en berättelse om Stockholm 2014. Alltså nutid. Mm. Och det är ju en roman. Och samtidigt nu som vi får de här bilderna så har du gjort jättemycket forskning eller rest och tagit in det här motivet med att också tala om och berätta inte bara en litterär historia utan historia. Var kommer den drivkraften ifrån och hur du har fått ihop det?
Det som vi började med, alltså hästarna, jag visste att jag ville skriva om den där relationen. Men jag har också väldigt länge varit fascinerad av Weimarrepubliken och den eran. Och det är en progressiv period, men den hade ju så självklart, den var den var där av en anledning. Det var en totalt splittrat samhälle. Gamla institutioner var sönderslagna. Mina killar, från det här barnhemmet så flyr de, rymmer, de far illa där. Rymmer, de reser med ett cirkussällskap, hamnar som du säger i Berlin och hittar sin flock. För det är också så att Janik och Sasha upptäcker ju i nedre tonåren att de är ett kärlekspar också. Men de har inget egentligen att spegla det mot. Inte i den värld de lever, inte i den tid de lever. Eller. Men i Berlin så får de ju, de hittar sin flock kan man ju säga. Med hela det där undre världen, vaudeville, kabaré-tiden. Men också en progressiv anda på många andra håll. Alltså inom det vi idag kallar HBTQ-aktivism och så. Så jag hade de här olika delarna. Jag ville skriva om Weimar. Och sen så dök jag ner då och började researcha i det här. Och hittade en skatt av saker som jag inte visste existerade. Inte bara det där som vi kanske mest vet genom Christopher Isherwoods böcker som blev till filmen Cabaret och så. Det lockande som hela tiden har mörkret och det hårda bakom vid sidan. Men också att det var så framskridet på något sätt. Liksom hela samtalet och tanken om sexualitet och om olikheterna. Liksom. Det är hela tiden en parallell historia med Centraleuropa under 26 fram till 33, ja. Med 2014 och Anton, ja. För han är också, han lever och är homosexuell och ja. För honom är det en självklarhet. Hur landar det här i honom? Ja, och det här också lite i samtal som jag hade med just kanske lite killar i 20-årsåldern så där, som hade, vi lever ju i ett land och en tid där ja, det ser helt annorlunda ut än vad det verkligen gjorde då och vad det fortfarande gör på andra ställen i världen. Och de här killarna som jag pratade med sa ofta att komma ut till vad, från vad. Ingen behöver bry sig vem jag är. Och jag förstår den känslan och jag tycker det är fantastiskt, man skulle vilja vara där. Men det är uppenbart, och särskilt i vårt samhälle idag, att mänskliga rättigheter, om det gäller sexualitet eller en massa olika, de verkar inte vara här på något sätt för att bara stanna. De är inte självklara. Man måste hela tiden återerövra dem. Så i de där samtalen så pratade vi just lite just om, och jag kände att jag plötsligt blev den som, jo men det är inte, folk har kämpat för att vi ska få det som vi har idag. Och det är precis det som hände med Anton. Han jobbar i hemtjänsten i Stockholm och kommer i kontakt med en gammal man. Alltså han är ju 97. Så han pratar inte. Han har låst in sig lite i sitt kök och håller sig där. Men han börjar kommunicera med gubben i alla fall på olika sätt. Och snart så uppdagar sig ju en historia. Gubben har levt ett liv bland hästar någonstans, ibland cirkus. I ett HBTQ-liv på något sätt. Och sen så då börjar de kommunicera och gubben börjar lägga fram saker, verkar det som, för honom att hitta. Och ibland de grejerna så är det en inkallelse till ett förhör till Gestapo som just hade inrättats. Så ja, det är ingen spoiler så, utan en av killarna blir gammal i Sverige. Det är ju så hela berättelsen hålls samman på något sätt. Och det är ju någonting som, när det växer fram mellan den här äldre mannen som lever i sitt kök, nästan som om det är tryggheten i en cirkusvagn med alla hästar runt omkring, så är det ju som att i mötet med den unga Anton och honom, som om de får fatt på sina egna, ska man säga, stängda rum, eller som de inte har öppnat upp verkligen för sig, vågat öppna upp för sig själva. Det är ett väldigt vackert möte.
Och där är det någonting, jag kommer tillbaka till det här med också med kropparnas förfall. Ja. Alltså det här med lidande, det vackra, de vackra pojkarna, kropparna, de starka, den homoerotiska, ser mannen som väldigt vacker. Och så ser förfallet och så ser vad det som har drabbat i när nazismen håller på att växa fram. Det är väldigt, tycker jag, skört och vackert möte. Hur fick du, vad fick dig att kunna få fram det? Ja, alltså jag känner ju så själv också. Alltså, livet är skört. Och alltså det vackra finns hela vägen, men ofta så tycker jag att vi lever ofta i öar där vi inte träffas på det sättet, eller att den ungdomens tid är för den här gruppen och de har de här sakerna för sig, och här är en annan generation och här är en tredje, här är en fjärde. Men jag tror många av oss ändå har, man minns, och man kanske har de där mötena av en äldre generation som inte bara var att vara på en släktmiddag eller ja, de självklara i ens familj, utan när man hade de här samtalen om en tid med en person som faktiskt lever i livet samtidigt som en själv, men som kan berätta om andra saker, som kan föra, som kan göra den där kopplingen också, att livet är så mycket och så olika, och att den där idag gamla människan, äldre människan, var ju som jag då. Det tar lite tid att få in i sig, att förstå att det faktiskt, att farfar också var ett barn, eller mormor var också, gick igenom de sakerna liksom, och även historiska människor. Så och nu, eftersom det liksom är lite bortom samtalet, att de måste kommunicera på andra sätt eftersom gubben inte pratar, så vill jag hitta det där att de liksom kände att vi är förenade i det här på något sätt. Och så är det också någonting så skrämmande med parallellerna. Och då kan vi ta bild 2 med, som du var lite inne på, vad som händer innan andra världskriget, alltså när nazisterna har kommit till makten och förstör, plundrar Institutet för sexualvetenskap. Ja. Och jag tänker på, nu ser ju alla ni i publiken också det här citatet som är från 1919 och den friheten man tänkte var på väg. Ja, det är ju ganska, det är otroligt. Vi ser ju på bilden där Magnus Hirschfeldt. Och Magnus Hirschfeldt var sexolog, läkare, terapeut, HBTQ-aktivist. Han samarbetade med polisen i Berlin för att, som han då sa, transvestiter, men det var transpersoner, skulle få kunna röra sig i samhället. Han var med och utfärdade något som heter transpass. Och jag fick se de här. Det är alltså dokument där polisen och institutet har skrivit på för att transpersoner ska kunna hämta ut sin lön eller ett paket på posten eller så. Och 28 så var det 40 anställda på det här institutet. 20 000 böcker i biblioteket. Det var öppna samtalskvällar, skolbesök, om sexologi, om samkönad kärlek, om sexualitet i historien. Och då 6 maj 33, bara några månader efter nazisterna hade tagit makten, så var det Nationalsocialistiska studentföreningen, förbundet, som då invaderade, och tillsammans med SA hette de ju då, tog alla de här, slog ner allting, tog böckerna in till Berlin, och det var första bokbålen. Och nu känns det ju väldigt tråkigt att vi behöver stanna i den skräckbilden av början av 30-talet. Men det är också viktigt att den här optimismen, snart är tiden här. Ja.
och vad som hände med vad vi kan lära av historien. Och då är din bok en fantastiskt viktig och central bok. Inte bara för ungdomar som den kanske är riktad till, utan för oss alla i dagens Sverige. Tack Johan Ehn. Tack så jättemycket själv. Tackar. Tackar.